Lumemlo monfrono lupolo halio. Ameina diomaste kitlani hothidan helenda mar, matkola memro alio al seifo fkudhele. Tack till hans nåd, ärkebiskopen Ephrem Matthew, för ditt inspirerande tal och din vackra sång. Med oss idag har vi även Helene Damar som ska dela med sig av en dikt skriven om Seifo. Välkommen fram, Helene. Mitt namn är Helene Damar. Jag är 23 år gammal, född och uppvuxen i Örebro. Där jag också studerar till samhälls- och beteendevetare. Några fritidsintressen som jag har är att umgås med nära och kära, måla och skriva poesi. Och jag står här idag för att framföra en dikt som jag har skrivit om Seifo och det som pågår i Mellanöstern just nu. Och här bredvid mig har jag min bror Mikael Akadamar som ska spela salt i bakgrunden. Staven N för Nasrani på porten har plötsligt tappat.
till islam i hopp. Hopp om att döden kanske kan få ett stopp. Men trots detta slaktas de i Allahs namn. Huvuden sätts på pålar och barn slits ur moderns famn. Och allt detta på grund av vår religion. En folkgrupp som slaktas på grund av den djupa tron. Det står skrivet: älska din fiende. Men hur ska jag orka mer? Ser ni inte det jag ser? Hur ska jag kunna älska djävulens anhängare, mördare, barbarer, människosprängare? 100 år sedan. Och nu är vi där på nytt. Kommer vårt sår någonsin att bli igensytt? Är det i den här världen mina barn ska få växa upp? Hur ska jag berätta vad som har hänt min älskade folkgrupp? Och hur långt ska det här egentligen få gå? Vi är redan uppe i folkmord gånger 2. Mitt älskade folks lidande trycker ner min kropp och själ. Mina rötter, mitt blod. Till er ger jag ett ofrivilligt farväl. Tack Helene för din kraftfulla och berörande dikt. Vi tackar Gud som välsignat denna.